en trend som syns tydligt på bett i år och även förra året, det är intresset för olika typer av pedagogisk robotik ner i åldrarna för de yngre. Och det handlar då om olika robotar som man programmerar för att följa mönster på olika sätt. Här bakom mig ser vi ett exempel på en robot som heter Kubo som man programmerar genom att lägga kort i en viss ordning för att skapa en sekvens som roboten sen följer. Här borta, om vi går bort åt det här hållet, så ser vi ett koreanskt företag som heter JHEC som gör en liknande typ av produkt där det är kort som läggs ut i en sekvens och där roboten sen utför handlingar baserat på den sekvensen som skapas. De här robotarna de ser lite olika ut, de gör lite olika saker. Men i grunden så handlar det om att förstå en sekvens och hur en algoritm är uppbyggd på ett enkelt sätt. Som kund så kan det vara lite svårt att veta liksom, vilken av de här maskinerna är bra, vad funkar inte. Och det finns en uppsjö av produkter på marknaden just nu. Och en sak som man i så fall ska tänka på, tycker jag, det är att fundera på de ganska grundläggande frågorna som kommer när det handlar om hårdvara i ett klassrum. Det handlar om hur robusta är de här prylarna? Finns det möjlighet att uppgradera dem eller förändra dem? Alltså hur är ekosystemet kring produkten? Kopplas de ihop med andra saker och hur i så fall funkar den uppkopplingen? Hur är batteritid, lagring och det som är runt omkring det pedagogiska innehållet? För vad vi kommer att se nu med många av de här produkterna, det är att de utför ganska likartade saker. Och det är nästan svårt att se den exakta skillnaden. Först man faktiskt varit och känt och klämt och prövat på många av dem. Eller nördat loss ordentligt på YouTube. För det kan man säga att mycket av det här vi ser på bett idag finns det fina filmer att ta del av där man kan jämföra och klura lite grann. Så det är en stor marknad och det blir bara mer av den här produkten, produktkategorin. Och vi får väl se vad nästa års bett har att bjuda på när det kommer till nya saker.